Nu ska vi gå över till Emilia, Hillevi och William, för det ska handla om bröllop nu. Varmt välkomna! Tack! För det är ju så att en del väljer att gifta sig ändå. Även om den stora bröllopsfesten är inställd, så går det att hitta kreativitet ändå, eller hur, Emilia? Absolut, och vi känner ju verkligen att vi är här idag för att inspirera och att man ska få drömma sig bort. Och också tänka att även om man nu gör det här lilla, lilla bröllopet, kanske bara med sin partner, så tycker jag inte man ska spara på brudklänningen eller ändå göra sig fin. För det är ju en sån otroligt viktig dag, stort eller litet. Ja, jag undrar hur tankarna går. Ni möter ju blivande brudpar. Hur resonerar man, William? Digitala konsultationer gör vi mycket. Eller jag gör det i alla fall. Rådgivning över Skype. Tipsråd, vad man kan använda för produkter. Så mer rådgivning kanske än att man har fysiska mötet. Vilket jag i och för sig gillar annars. Men så lite mer digitalt. Att man får våga testa sig fram själv. Hur tycker ni att man ska tänka då om man då får ställa in den stora festen? Och så blir det bara något pyttelitet nu och kanske man spar på den stora festen till sen. När det gäller just hår till exempel, Hillevi, hur tycker du man ska tänka där? Nej, men jag tycker samma sak som Emilia sa. Att så här, göra det som man faktiskt har drömt om eller tänkt på. Alltså att fortsätta göra. För det är också så här, man tar bilder, det är en oförglömlig dag, vilket fall. Liksom. Och jag har också hört mycket såna här kreativa lösningar. Man kör kanske bröllopet via FaceTime eller Skype med sina nära och kära. Någon skulle springa ut på en parkering och alla får sitta i bilarna och vinka. Det är också en sån här rolig grej. Liksom. Men jag tycker att gör som man har tänkt ändå. För det är väldigt roligt att få göra sig fin den dagen. För det blir ju ändå lite mer intimt så att säga, Emilia. Kan det också spegla av sig i stilen, hur man väljer att se ut till exempel? Jag vet ju väldigt många brudar som kanske gifter sig då inte i, de gör ett civilt bröllop istället och så sparar man på det hela och kanske gifter sig en gång till sen och gör det lite större. Och då kanske man väljer någonting lite enklare när det kommer till brudklädsel, att man kanske inte går på den här jättestora kreationen. Man kanske, jag vet, brudar som gifter sig i kostym, i korta klänningar. Så att på ett sätt är det väl ganska härligt att man kanske till och med då tänker till att man får två brudoutfits. Men jag vet också väldigt många som verkligen har sytt upp den där klänningen, den hänger redo och man känner, varför ska jag spara på den här? Jag vill bara den här och nu. Och det är klart att man ska göra det, det är underbart. Ja, det är klart, framförallt nu kanske. Ja, precis. Ja. Nu någonsin behöver vi det mer. Vad är det som gäller nu då? Hur ser stilen ut 2020? Ja, men jag tror att vi faktiskt har gått lite från att det har varit väldigt sådär överdådigt och mycket stora kjolar till att brudarna vill vara lite mer minimalistiska. Men det finns alltid en brud som älskar det här romantiska spetsen, tyllen. Och som sagt, vi kommer ju få se lite mer av sånt senare. Men jag tror återigen, jag brukar alltid säga det till brudar som frågar mig när det kommer till trender. Jag tycker att man har man en dröm, en vision om hur man vill se ut, så ska man faktiskt strunta lite i vad som är rätt eller fel just här och nu. Utan verkligen gå loss på den där bruddrömmen, klänningen. Mm, verkligen. Ja, berätta, vad ska vi göra idag, hörni? Ja, men vi ska ju... alltså jag är så glad att få vara med i det här superteamet. Så vi har två modeller med oss. Och de kommer få två looks. Och där, ni får gärna berätta. Men en lite mer klassisk look. Jag förespråkar att bröllop ska vara tidlöst. Man ska kunna kolla på bröllopsbilderna om 20 år. Men en som är lite mer vågad. Men en som är tidlöst klassisk, skulle jag säga. Och looker som man ska kunna genomföra själv faktiskt. Så William, det är kanske inte just den dagen man ska gå loss på de här färgerna som man köpte på någon rea. Nej, det kommer andra bra tillfällen att göra. Det skulle jag säga. Men man ska absolut kunna ta ut svängarna på sin bröllopsdag. Men man ska kunna se tillbaka på bilderna och känna sig lika vacker som man gjorde när man stod brud. Och det är exakt samma sak med hår, säger jag också. Jag kommer också visa lite enklare hår som man ska kunna göra själv just nu. Om man inte då vill gå till frisören eller så. Så syftet är helt enkelt att inspirera. Ja, vad härligt. Jag ser fram emot det. Jag vet att ni har med massa både smink och hårsaker och fantastiska klänningar. Ja, det är liksom en brudstudio där. Supermysigt. Ja, mycket, mycket bra. Då ses vi om en liten stund igen. Ja, det är kul. Ja. Tack snälla.